Här kommer Victor Ytiliansen samlad ut. Här kommer Gesel Udeloa. Här är Gianpaolo Minucci bakom nummer 3 Varenne. Hästen som är döpt efter en gata i Paris. Ska han göra hela Italien lycklig nu? Vi sänder en race till en massa länder runt om. Italienarna sitter på bordskrid, stolkanten nu och väntar på det. Och Giori Toria, han är här. Alla partenza på väg upp mot startbilen. Tystnaden sänker sig plötsligt på ett mycket påtagligt sätt. Det är 150 meter kvar. Solvallas internationella elitlopp år 2000. Johan, Thomas, ta hem dem. Så kommer det här när bilen ökar tempot. 100 meter i start. Väldigt spända kuskar bakom samtliga 8 hästar. Nu gäller det. Strax start. Där släpper bilen fältet och galopperar nummer 3 Varenne direkt i inledningen. Hittar dock rätt gångar tämligen omgående. Bra gjort av Minucci. Stigo har tagit ledningen med Victor Ytiliansen. Ja, det var ju väntat att han skulle göra det. General de Pupno överraskar, men var väldigt snabb. Nu får vi se vad Lepinenti gör om han kör offensivt. Det ser ut som han hade chansen att gå ner i rygg, men väljer alltså att sätta sig utvändigt. Nu blir det körning. Victor Ytiliansen leder. 4 General de Pupno kommer upp på utsidan. Johansson tittar på fransmannen. De har ett par längder ner till 2 Gesor och Delo. Det är fortsatt. Det är ett enormt utgångstempo, Thomas. Klockan visar första halvvarvet. 1.09,6 och 3 Varenne är ute i tredje spår. Ja, det är därför att Gesson Udelou från innerspåret nu har sökt sig ut i banan. Nu gäller det för Minucci att ta upp så att han inte hamnar i tredje. Det har han gjort där och Varenne är fortfarande med. Victor Ytiliansen leder före 4 General de Pupno med där bakom i andra spår 2 Gesson Udelou. Vi har på innern sedan nummer 5 Fan Idol. Tredje häst i andra spår, där sitter nummer 3 Varenne med Gianpaolo Minucci. Vi har de 4 favoriterna främst i fältet. Strax har de travat i 1 kilometer. Stig H. Johansson har bestämt tempot första varvet för Victor Ytiliansen på 1.11,1. Och då kan vi räkna med att det trots detta kommer gå ännu fortare sista biten. Och Varenne har lite bekymmer, han är ute i tredje spår. Det biter inte, det här är hans bästa sidan, han ska gå i kurvan, men det biter ingenting. Ett Victor Ytiliansen fortfarande före 4 General. Du får måga upp för nummer 2 Gesson Udelou. 3 Varenne håll långt fram. Vem vinner? Jag tror fortfarande att Stig Johansson har en jättechans med Victor Ytiliansen. Han är vass upploppet ner. Victor Ytiliansen kommer in på upploppet i täten före General. Du på mål. Lucka för Fan Idol. Victor Ytiliansen före General. Det är fantastisk Victoria det här, den naturligtvis. 6:e gången Stig Johansson vinner elitloppet. För honom började snart att bli en vana. Men för oss är det ju nytt varenda gång, varenda år.